Vi måste smälta in med miljön också. Off-the-radar in 3, 2, 1, off-the-radar. Yes. Smält in med miljön nu också. Vi måste typ se ut som att vi är helt vanliga psykfall som åker runt här. Man kollar på kartan nu. Nu skitar ner sig. Vi måste döda han bara för att kolla på kartan. Kom igen. Men fuck the police. Och så, vad är det för vägblock här? Kom igen. Sådär, så. Det är min vägblock. Vad fan, han flyr! Jag har fem stjärnor. Han flyr! Och halva staden. Vi har dödat halva staden och fem stjärnor. De har Los Santos, Fiji. Eller de orkar inte ens bry sig. De har stopp när we need a call. Ah, inte igen typ. Roadblock. Ah. Allvarligt. Oh, shit! Jag sprängde den för tidigt, så jag sprängde den för oss. Nils, efter online-snubben. Mosa på. Ja, han... Shit. Vänta, han stannade. Han har säkert gjort en roadblock. Jag lägger ut 58 minor, står redo med RPG. Han gör säkert det. Vi får vara beredd. Oh, vad shit, gör han nu för något? Jävlar. Han kommer säkert lämna när han kollar på kartan. Var på beredd nu, var på beredd nu. Där är hans bil framför oss. Jag har mobil. Nej, men det kan lätt springa. Jag hoppas det. Ja, så... Den skottål är, men jag tror inte den tål massa sådana där. Det lägger inte tålar här i all evighet. Fuck you! Yes! Jag orkar inte vänta på honom. Jag borde se hur många skott den tål där, den där. Den där går sönder någon gång, den där. Han satt där och bara, fan, då kan inte tro dem jag har. Men Nils, du förstörde någons hus. Ja. Det är en uteliggare som bor där och du sabbar hans hus. Banar du också en liten bur? Ja, jag med. Jag har ingen aning vad det är. Vad är detta? Nej, du tar ju alla snipers ut där. Jag måste ha ammo. Hur tar man sig ur buren då? Eller ska vi skjuta dem? Ah, vänta, vi ska skjuta dem. Vi ska skjuta härifrån, tror jag. Hur kan det vara svårare bara för att få en bur? Kom igen. Skjut på den gastanken. Shit, vad snabbare. Oh, han ramlar ner. Yes, jag träffade i luften. Jag fick han dem. Det där är en gång. Fan, vad enkelt det är. Och vad svårt det var. Det var ju för enkelt, kom igen. Det ser intressant ut. Vi måste kolla över oss också. Okej, på tal om över oss. Nej. Nils, ja, du klarar dig. Hur fan överlevde du? Jag vet inte, men ta det bara och dra. Oh shit! Nej! I övrigt också. Oh nej, då kan snipa oss här. Oh nej. Akta fruktbutiken. Okej, okay, vi tar apelsiner, det är lugnt. Oh kasta nej. Kasta på dem. Jag ska kasta allt på dem. Oh shit, vi kör då. Nej! Jävlar, jag inte bara springa här. Oh nej, oh nej. Okej, okay, jag ska avvakta här nu. Jag ska låta ens... Va? Jag stod bakom containern! Hur kan... Det här är ju fan riggat som man inte kan. Man kan inte vinna om man är den som springer. Nej, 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 jag fastnar. Shit! Gå in och sakta. Och sen vänd. Åh, shit, spring nu. Åh, shit. Girl, run. Run. Oh, holy shit! Flytta på dig. Åh, jävla den. Okej. Okay. Det är lugnt. Du är på G. What? Åh, jävla, jag kan inte... Jag kommer dö. Det är gasen. Nej. Åh, shit! Nej. Oh. Dör vi igen? Men det här är ju omöjligt. Jag antar om vi springer någon... fort som fan bara. Ja. Oh. Vi gör allting man snabbt. Och man kan hoppa över dit fort kan man. Ja, jag kunde inte göra det. Jo, nu. Yes. Åh, oh, shit. Oh! Hoppa. Ja, vi ramlar på den nu. Oh, shit. Vänta. Kan man hoppa ner? Ja, det gick. What the fuck? Jag hörde sniperskott, hade de sniper då? Jag och vet sniper, inte! Okej, okay, spring. Nej! Gör det också as enkelt! Ja, oh, det här, okej. Okay. Hur fan ska man... Nej, säg inte den till som inte funkar. Som varje gång man är sniper tar man den bara. Semestern är instängd. Ja, vad fan. Semester... vi är på väg mot helvetet för ni som sitter i planet. What the fuck? För han som sitter på garageutrymmet då. Nej, jag tycker synd om han som skällde mat nyss.
Han flög längst fram och var totalt ögd.